Ja du, John Guidetti, det här tar aldrig slut. Och det är så jäkligt. Jag tycker det är dags för att åka hem. Sluta prata om att vi är ett lag. Man kan inte säga att det är lätt att möta oss när man torskar med 4. Jag tycker det är lite pinsamt. Vi är bäst i Norden, nu ska vi spela i en final. Vi är Sverige, alla andra de kan gå hem. Vi lät dem prata, säga vad de vill göra. Men i slutändan är det här man ska visa. Och de har bara pratat och inte visat, då det funkar inte. Varför vann vi återigen, Matt? Vi vann, varför har vi gått i final? Vad känner du? Vi var helt överlägsna. Vi vinner med 4-1, vi är helt överlägsna. Det är det sämsta laget vi har mött i turneringen. Ska inte vara arg nu, du ska glada. Det är fantastiskt glad, men vi är bäst i Norden, det är så det är. Ja!